Till slut så anlände vi hamnplanen ner under där militären låg i dikerna. Och när vi kom ner till färjebryggan där vi sagt att vi skulle vända så såg vi en häst med ryttare kom emot oss. Ryttaren ropade någonting, vände sig om och sköt över axeln. Säkert skrämd av en fana eller något. Någon i demonstrationståget träffades och det blev kulhål i fanan. Thank you.
Det blev tyst.